Samir har en summa pengar och Victoria har 15% mer. Tillsammans har de 75 250 kronor. Hur mycket ska Victoria ge till Samir för att de ska ha lika mycket pengar? Okej? Okay? Så om Samir, vi antar Samir är X och då har vi Victoria 15% mer. Så det betyder x plus 0,15x. Eller kan vi säga 1,15x. Okej? Så vår ekvation nu är, vi har ju 1,15x här. Och en till 1x här. Om det säger ingenting, det skulle vara 1x. Så har vi 2,15x är lika med 75 250. Så om vi dividerar båda löven 2,15, så får vi x är lika med 75 250 dividerat med 2,15, så får vi 35 000. För Samir. Och sen, det här är ju kronor för Samir. Och Lena då? Och Lena har vi 1,15x. Så har vi multiplicerar med 1,15. Så har vi 40 250 kronor. Det är ju Lenas. Nej, Victorias. Tänkte på förra. Victorias. Och frågan här är att hur mycket ska Victoria ge till Samir för att de ska ha lika mycket pengar? Och då om vi ska dividera den här 75 250 i två delar, så får vi att för att få hälften, en av dem måste ha 37 625. Och då vet vi att Samir har 35 000 nu. Så att om vi ska ta bort 35 000 från 37 625. Så vet vi att det fattas 2625 kronor. Och det är den som han skulle få av Victoria. Så svaret på frågan, hur mycket ska Victoria ge till Samir för att de ska ha lika mycket pengar? Det måste vara 2625 kronor.